Albanien är närmast en svart fläck på kartan för många svenskar idag. Landet isolerades fullständigt under diktatorn Enver Hoxhas tid vid makten. Men nu hoppas en växande skara bedömare att den lilla medelhavsnationen har allt bättre förutsättningar. Bland optimisterna märks den svenska ambassadören Elsa Håstad. Jag skulle säga att Albanien mår rätt bra. Albanien har ju förutsättningar som få länder i Europa har. Albanien har ju liksom grön energi. Det är ju helt fantastiskt. Det är ju väldigt få länder i Europa som har vattenenergi och liksom slipper kol och gas. Jättebra. Regeringen mår bra. De är nyvalda. Tredje mandatperioden. Ingen har blivit omvald på det viset. Jättebra. Men sen finns det en fattig befolkning som har det fattigt och som kämpar med sin överlevnad. Men det är ett jordbruksland så det finns ingen svält. Men jag tror att det finns en stor grupp fattiga i Albanien och många väljer också att lämna Albanien. Stora reserver av både olja och magnesium, en mineral som just nu är hett eftertraktad inom den globala bilindustrin, är några potentiella framgångsfaktorer. Framförallt ses turismen som en viktig väg framåt. Här spelar Göran Persson en roll. Den tidigare statsministern har varit här flera gånger och han har uppenbarligen gjort ett starkt intryck på Albaniens premiärminister Edi Rama. I had the big privilege to know someone that you had as prime minister 10 years, and he's like a walking Wikipedia, but not just with information, but also with the insight, a deep insight. And so I think that if you're a person liked Albania and is in love somehow with Albania, every Swedish should come, because he's not stupid. He's far from being stupid. He's a very intelligent man. And he has seen the world. Göran Persson har till och med investerat i ett litet hotell eller en så kallad glamping i de albanska bergen. Det initiativet drivs av PR-mannen Anders Lindberg och hans dotter Astrid Lindberg som nu lockar ekoturister till safaritält i en vidunderlig bergsmiljö. Förutom att bli en bra affär hoppas svenskarna att Camp Nivica, som det heter, ska bli en vägvisare för albansk turism framgent. Vackra berg, vackert hav, nära till Europa och rätt billigt. Det industriella utbytet mellan Sverige och Albanien är än så länge mycket begränsat. Det finns nästan inga svenska företag här, så det är lite oupptäckt. Det är min dröm. Högsta drömmen är att vi har något slags handelsavtal. Efter ett år präglat av corona och pandemi har den turistinriktade nationens ekonomi backat. Men nu pekar mycket åt rätt håll, även om en hel del utmaningar kvarstår för Albaniens del. If we compare Albania today with 8 years ago, there is no comparison in many ways. But if you compare Albania today with the imagination and with desire of people in general and of young people in particular, there is no comparison. So this is the midst we are in.